Vi ska träffa Ken Akter. Vem är det? Alltså jag följer honom på Insta. Ja. Han, jag tror att han är typ manscoach. Precis. Jag var inte med honom. Eller hur? Man vet inte så mycket om honom riktigt. Jag skulle vilja lära känna honom. Mannen lite. Bakom mannen. Mannen bakom mannen. Ja. Ja. Vi har tagit oss till Jäkneberget för att... Här är för sällan. Ja, men sen skulle jag också såklart vilja ha tips. Hur gör man? Hur gör man man? Hur gör man som man? Ja, för det är ju något jag ofta gått med man. Där är några. Där har vi. Det är han. Ken, vad fint att se dig. Ken Akter! Ja. Fan att man står här med dig, det är ju underbart. Mannen, myten, mannen. Ja. Mannen. Men vem är mannen bakom mannen? Ja. Kul att ni frågar just det. Jag har tagit med mig ett litet CV här, ni kanske vill läsa. Grundare och vd Daddy's Cab. Ja, precis. Jag kör tjejer. Ja. Alltså tjejer är ju lite skraja nu för tiden och då tänker jag så här att jag kör dem dit de vill. Ja, fint. Ja, fan. Och sen kan man ju få någon liksom extra på, om ni fattar. Då har man ju halva inne. Men betalar inte de dig för det där? Jo, det gör de. Och jag är en trygg kille som de kan åka med hem. Det var ju det jag sa. Vad är du inte fattar? PT, PS. PT, jag är privat tränare. Ja. PS? Ja, privat shopper. Ja. Ja, så jag kan handla om ni vill. Ja, nästa. Dola. Ja, Dola, kul att ni frågar. Tjejer kan ju vara lite så här rädda för det där med att föda. Och då så är det så att jag har hållit på med kampsport. Så talar du med vargar och andra djur? Ja, precis. Jag redan som 10-åring så började jag prata med vargar, möss, ja, rävar, myror. Ja, jag hade en myra en gång som kom när jag sa pull till dem. Hur, om man vill börja prata med möss och vargar, så här, hur tar man första steget? Ja, då det är alltid det är som det här med tjejer. Mm. Du tittar dem i ögonen, kan använda dig av deras språk, bra! Bra grabbar, alltså ni börjar ju redan fatta. Okej, om man vill prata med en undulat då? Ja, då säger du bara bip bip! Ja, bra. Sen är du trubadur också. Ja, precis. Har du någon låt man har hört då? Jag har den här The Rising Sun. Det är inte du, det är väl, vad heter han, The Animals? Nej, det kanske nej, inte The Animals heller. Nej, ni vet inte ens vilken det är. Det är jag, säger jag. Nu vill vi underhålla dig, tänkte vi. Ja. Vi skulle vilja ha en situation där det är en delikat situation för en man. Känslig situation. Ja, en känslig. Ja. Frieriet, såklart. Vem av oss ska fria till vem? Vem ja, men, tycker du? Alltså, om man tittar på er så är ju du mannen i det här. Han är ju fortfarande lite gullig. Hej! Hej! Hej, älskling. Vad ville du? Du ringde och sa att det var akut. Jo. Nej, oj. Du och jag har ju vandrat sida vid sida nu ett tag. Ja. Och jag tänkte om du ville att vi skulle vandra sida vid sida ett tag till. Ja. Vill du gifta dig med mig? Klart jag vill. Älskar dig. Älskar dig. Kom! Ja, kommentarer. Ja, du var ju inte den här tydliga mannen. Och man vill ha lite mera... Gå på. Mer aggressiv då, lite eller? Aggressivt, ja. och ta på plats och visa vad du vill som man. Du får styra så att det blir så bra frieri som möjligt här. Hej! Hej! Det var ju aggressivt vi snackade om, eller? Ja, just det, aggressivt. Hej! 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 Hej, älskling. Tja! Vad ville du? Du ringde och sa att det var kul. Så... Ja, jag vill snacka med dig om en grej. Sätt dig. Nej, jag var skojar. Ställ dig. Ja. Nej, men jag tänkte att du och jag har ju ett tag nu. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Och jag tänkte om du ville
ett tag till med mig. Men nu får du bli lite känslig tycker jag. Nej, nej, absolut inte. Jag tänkte mer att du och jag skulle slå våra påsar ihop. Och samtidigt det där lite sexliga, sexliga det vill man. Jag tänkte att vi skulle slå våra påsar ihop. Ja. Och det, du känner att det här är en fin kille? Ja. Klart. Nej, du kan inte hålla på och vara aggressiv mot någon. Nej, det blir helt fel. Ah, okej. Okay. Mottagare. Mottagare. Ah, ah! Ta en blomma! Jag fattar inte med blomma, alltså hur ska jag då? Ja, men du ska ju väl ändå pollinera, var det inte det vi pratade om? Oh. Vad är det där för blommor? Det där är ju jättekonstigt. Blommor... Jag tänker här glada. Ja. Och jag ska pollinera. Mm. Ja. Mm. Okej. Okay. Ah, vad vill du? Jag vill pollinera. Det var bra sagt, ja. Ja, men nu har ju vi stått på den här ängen tillsammans under lång tid. Och jag tänkte att det är dags att vi... Vadå? Att du och jag... Du och jag... ...se till att fröra av oss. Vad är det? Vill du gifta dig med mig? Du börjar gråta, det här är för starkt. Okej. Nej, jag menar inte så. Förlåt, nej, det var inte meningen. Vad fan ska jag göra nu då? Du får ju säga typ på skarpen. Nej, men lägg av, slut. Du, lägg av. Jag säger ja. Va? Ja. Får ju du liksom glida ut i din kvinnligaste sida och bara liksom ta emot. Nu blir det lite krängigt. Nu ska jag gå härifrån. Ja, det går igen. Tack för alla tips. För det första. Eller... Ja, men det känns som att jag har ju blivit en manligare man idag. Ja, bra. Du fattar vinken. Men jag tänker så, alltså, som man kan man ju också ha massa svårigheter i kärleksrelationer och, eller i intima situationer också, tänker jag. Är det någonting sånt du kan, om det finns några då, tips att tänka på, man kan inte prestera sängen eller... Ja, nu har ju inte jag såna problem. Nej. Så, och jag har ju liksom inte haft det, för jag vet inte, jag föddes som en riktig man. Jag kom ut så här. När gråter du, Ken? Alltså jag är en ganska känslig kille, så jag gråter när jag känner att vi sitter här och har den här fina gemenskapen. Det tycker jag är fint. Jag skäms inte för det. Nej. Och sen tyckte jag det var lite känsligt. Jag tänker så här, när ni, alltså, jag tycker det är lite svårt det där när man ska växla om med rollerna. Jag tänkte du fick spela tjej eller... Ja, jag tycker det blir liksom lite jobbigt det där när man ser en kvinna spela en man och så vice versa. Det tycker jag är känsligt. Är det någonting som man ska undvika då? Ja, det eller? Tycker jag. Att det är bra om man är den man är, så att det inte blir så konstigt med könsrollerna nu för tiden. Det måste vara tydligare. Men jag tänker så här då, eller HBTQ-community och sådär. Vad är din take på det? Eller vad tänker du om homobi, trans, queer personer? Alltså det, alltså jag vet inte. Jag vill inte dumma någon. Alltså jag hade en räv en gång. Hur kopplar du det till HBTQ då? Ja, alltså jag vet inte, jag vill inte riktigt prata. Det är inte riktigt min grej. Jag är här för att ta hand om männen, inte de här som är lite så här tjejer och liksom man inte vet vad de är. De är en det ena och en det andra liksom. En räv är ändå räv. Ja, det är sant. Kloka ord. Ja, jag tycker det. Jag brukar vara klok. Ja, pull. Ja, det är en hund där borta. Ja. Då tackar vi för att vi fick komma hit och lära oss ett annat. Ja, men tack själva. Det var fint att ha er här. Ja. Om du vill säga någonting, sista ord till våra tittare. Ja, då vill jag bara säga det. Att var den du är. Var en man. Helt enkelt. Pull.